Det som gjorde mest ont, det var att... Skidor är mycket lättare att åka på. Jag lovar. Backa lite för att han här ska lära sig. Eller komma in i det rättare sagt. Nu sitter vi i alla fall i liften och ska åka. Och det ser ut så här. Det är så jävla bra väder och helt perfekt. Helt sjukt. Det gjorde ont. Åh, min rumpa alltså. Hur gick det för dig att komma upp på liften? Skit. Hur gör det för dig, tycker du? Jag kanske ska
tagit skidor i alla fall. Du tappar någonting. Eller kul. Nu har vi åkt några gånger och det har gått bra. För mig i alla fall. Så nu så ska vi ge oss på den största backen. Eller ja, vi har valt på den längsta nu så vi går på den största backen. Men för mig går det jättebra. Pappa, om du kollar på detta, du hade älskat att vara med. Du får följa med nästa gång. Samma målfest. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how.